Jag tycker campusutvecklingen har löpt på väldigt bra. Det första som vi invigde det var 2022 när vi invigde den här launchen. Vi hade också ett projekt med att bygga en ny huvudentré. I samma veva så byggde vi också om vår restaurang. Den tycker jag blev väldigt fin. Man kan säga att de största utmaningarna i det här projektet har givetvis varit projekten med lärmiljöer, men framförallt arbets- och mötesplatser. Vi vet att det är viktigt för oss att ha en trygg plats att komma till mellan föreläsningar, möten och andra saker som man gör under en arbetsdag. Det här ställs då emot att vi ska ha en hållbarhet i ekonomin och även att vi är hållbara utifrån ett miljöperspektiv. Våra arbetsplatser och att lämna sitt personliga kontor, det är en fråga som har väckt väldigt stora känslor. Vi vet alla att våra kontor och våra lokaler kostar mycket pengar. Och vi vet också att de står tomma ganska stora delar av dygnet. Och det beror ju på att vi är på föreläsningar, vi är på möten, vi jobbar på distans. Och därför har vi behövt göra någonting som gör att vi kan utnyttja våra lokaler på ett bättre och effektivare sätt. Vi som högskola och myndighet, vi har krav på oss att utnyttja våra lokaler effektivt. Genom det vi har gjort nu så tror vi att vi kommer att kunna ha väldigt goda förutsättningar för att klara detta i en kommande framtid. Det är många andra högskolor som är intresserade av vad vi gör och vill komma hit och titta. Och det tycker vi är väldigt roligt och vi är stolta över att få göra detta. Ett medskick jag vill ge till alla som ska gå samma väg, det är att man försöker att skapa trivsamma och ändamålsenliga lokaler. Det är viktigt att ha delaktighet bland medarbetare och också att man ger det en tid som den här processen behöver ta. För det tar tid att gå igenom en sån här resa. Och för oss det har tagit 5 år att komma hit där vi är nu och vi har fortfarande en väg kvar.